Välkomna till ett nytt avsnitt allihopa. I det här avsnittet ska vi inte skruva. Nej, ovanligt. Jag har precis gjort bort det. Ja. Du missade det. Det var ett skruvavsnitt förra avsnittet där med väldigt lite testning på kvällen. Jag hade lite problem med bränslepumpen. Och så ville vi göra lite andra justeringar på fjädring och lite grejer i motorn också. Så den är lite vässad nu. Så nu ska vi iväg och testa. Vi ska fara till ett annat ställe nu faktiskt. Jocke spelar Tetris. Så här ser maskinen ut. Riktigt nice. Nu är vi på plats. Vi får gasa en sladd och macke. Jo. Dustin. Ja, nu har vi lastat igen. Det har varit tvärstopp. Vi hade lov att köra i den här slalombacken, men sen vart vi sagda att vi inte fick köra. Vi körde för vårdslös upp där. Nej, men det är privat mark och vi hade lov av ägaren, men det, något strul vart det. Det var mycket vandrare och skit här också. Ja, det var ju precis skidåkare och grejer, så att... Så nu får vi till nästa ställe och se. Åker vi lite bil igen. Ja, nu är vi uppe på fjället och testar här. Verkar som att vi vill byta ECU här. Byta den till en mod ECU. That's only $1,200 right there. Yeah, might as well. Detonated directly when I, but I can feel it's more crisp. So did it flash on the screen? Yeah. Okay, so I brought a blue 1 gallon oil jug. Yeah. It's empty. Okay. So we'll take that 5 gallon race, put a gallon in the blue one, then we'll put a gallon in there. Yeah. En liten kurvbana. Kan ni hänga med på den ett varv? Sämsta åk. Det är kört hela eftermiddagen, helt slut i underarmarna. Nu ska vi ner och packa och lasta så. Det blir inte så mycket mer idag här. Idag är vi i Alpine. Och
ska köra skoter. Skoter ska vi köra. Regnar det här eller? Ja, typ lite regn. Men vi ska ju upp en del höjd. Någon höjdmeter. Ska vi käka lite grann innan vi ska ut och åka. Den där bilen där borta som låter. Så där ser dagens ekipage ut. Ja, vad har vi beställt för någonting? Det är en massa ägg och... Ja. En amerikansk frukost ska ni få hänga med på. Hash browns. Det där var ju gott. Ja. Ja, det är jag trodde att det skulle vara. Ja, efter den där gigantiska frukosten så är vi på väg till parkeringen där vi ska lasta av. Nu har vi inte jättelångt kvar. Halvlerigt. Vad säger du? Fulladdat, jag laddade igår. Yes, då kör vi då. This is like first time ever going this deep and have a course like this. Nice. Super nice. I'm kind of used to sea level, so. Yeah, I bet. Elevation fight. Yeah. So much to take in. Yeah. Let's go see. Det var inte bra.
Ja, här kan man väga sig på toan, betala 25 cent. Det är inte så lustigt. Det är ganska tidig morgon. Vi ska fara och testa lite mer. Ni hörde att jag hade problem där med motorn. Att den ville... Ja, den lät lite konstigt. Så nu är vi på SLP och ska hämta lite grejer så vi kan läsa av maskinen. Och kolla vad det är för fel. Om det är bränsletryck eller om det är något annat problem helt enkelt. Då får man stå här och titta på lite grejer under tiden de fixar de sakerna vi ska ha. Vi fick se inne i verkstaden häromdagen. Fick vi en rundtur. Hur hela processen går till. Sjukt häftigt alltså. De gör allting här. Och de har specialgjorda maskiner och utrustning. Bara för att göra de här grejerna. Så det går sjukt fort att sätta ihop en pipa. Eller det är typ ja, vad som helst de gör. Det är ju specialgjort så det går fort. Så det är fränt att se. Yes, då är vi tillbaka på träningsstället här. Ska vi känna på maskinen lite mer. Och kolla så att den går bra. Jag råkar fastna lite grann här. Eller jag inte, ja, vi får se. Vi får se om vi tar oss lös. Men det tror jag. Det är ju bra att köra med den här maskinen. Då får den ta oss upp här. Vi tänkte ju köra dit bort. Hela vägen upp. Med bilen, men det gick inte. Jag åkte ner i diket. Här har vi lite grejer för att läsa av maskinen. Vi ser, då ska vi tanka i mer rejsoppa så att ni gör någon skillnad. Och så ska man vrida den där. Nu måste jag klocka runt. Nu ska vi tanka. Oj, smidigt. Ahem.
Det där var inte bra. Tappade han skida. Tydligen så råkade jag toucha. Jaha. Fan också. Den här skidan är fan klar. Den var inte bra. Här är skidan. Spännande. Där är den. Trevligt. Ja, nu har vi lyckats kunna sätta tillbaka den i alla fall. Vi klarar lös. Vi försöker ta oss ner till bilen igen. Det var till slut på testning för idag. Ja, men till och med att tvätta bilarna är bättre i USA. Helvete, avfettningen. Det känns som att lungorna ska kollapsa. Grejerna blir ren. Bilen gläns. Helvete, så bra. Det är inte fint igen. Ja. Här är en kille som har lite skotergrejer. Finns allt möjligt här. Yes, vi var och hämtade lite delar på skroten där. Vi ska ha... det är några ski breaks vi ska ha sen för att kunna köra ut för den här backen som vi ska tävla i. De ska vi fästa upp på tunneln och då måste man ha fästen till dem där. Och då var det vi hämtade på skrotstället. Nu har vi varit på en firma här och... de har försökt att läsa lite felkoder. Det var lite problem med att maskinen stryper och ja, den poppar helt enkelt. Vilket den inte ska göra. Den har börjat göra det nu helt plötsligt. Så vi håller på att fixa lite grann. Så de har släckt felkoder nu i alla fall. Men vi kunde inte göra något mer. Så det fortsätter felsökandet. Tillbaka på verkstaden. Och Jocke, jag tittar förbi. Det är så trevligt. Så vi ska skruva lite mer nu. Skruva. Femte dagen eller vad fan det är. Någon dag är det. Yes, nu är vi tillbaka i shoppen här. Den här skidan ska vi fixa. Som är lite ledsen. Och så framvagn. Dubb. Ska vi byta ut och så ska vi dubba mer. Stänklappen ska fixas. Och så sen, motorn måste vi göra något åt för den. Är det någonting med? Här har han flyttat efter han nu. Rakt över då. Jävlar vad det smärtade. Jag har bara spela in här. Va? Du har spela in här. Ja just det, fan, du glömde bort. Du har spela in där du startade själv. My lazy eye is the problem. How's it going, Dustin? Not very good. I can't even hit the hole on a zip tie. There, I win! Yay! Now you can buy some lottery, vad fan heter det? You can't talk any better than I can use zip ties. Fan vad snyggt.
Grekvärme. Grekvärme. I'm not nervous, I have like 2 days left. You should be nervous for me. Yeah. Okay. Yeah. And I'm nervous.